här ser jag att dina två senaste uttag inte har blivit inbetalda. Men jag behöver ju medicinen. Jag förstår det, men jag kan inte. Nej, jag förstår inte. Det blinkar liksom i hjärnan. Jag blir bara helt skitmaxad utan det. Alltså jag kan verkligen... Det är liksom... Det. Ja, förlåt. Men jag jävla fittrö! 60 spänn är skitfulligt ju. Jag har en massa du kan vara på. Beyoncé. Vadå? Att jag skulle ha en smal kuk då? Det var kondomer jag sålde. Det var inte så att jag sålde knark eller något. Nästan som att knark hade känns mindre konstigt och... Ja. Är vi här? Ja. Jag har ADHD. Och jag har varit utan min medicin nu i flera dagar och det har varit sämst. Alex är helt jävla sjuk. Jag kan inte sitta still med en 5 minuter jävla strobb i hjärnan. Okej, så vad är planen då? Att du inte skulle orka med mig, det... Varför inte? Vad skulle du säga då? Vad är jag för typ av person?